Programmet presenteras av Work System. Ja, då tar vi emot Degerfors hemma i Älmhallen på söndag. Och vad säger du, Jörgen Wåhlmark? Vad har ni fokuserat på träningarna här under veckan? Ja, men det har varit full fart och jag tycker det vi blir bättre och bättre för varje vecka som går. Och det har varit mycket offensivt spel och verkligen att vi ska komma hela vägen fram till chanser och sätta dit dem i mål också. Vad är det som blir viktigt nu då när vi tittar på Degerfors som motståndare? Vad kommer skiljas åt i matchbild gentemot det vi såg mot Frej förra, eller? Jag tror att de är ett offensivt lag i Degerfors normalt sett som tror mycket på sitt eget spel och alltid spelar en fin fotboll. Så att jag tror att det blir lite mer ytor för oss att spela på också. Frej var ju stabila och bra i sitt försvarsspel och backade hem och gjorde det svårt för oss och trångt. Och jag tror att här blir lite öppnare fotboll och kanske lite större möjlighet till att hitta bra kombinationer och komma igenom förhoppas. Men samtidigt också då ödmjukhet kring att de är bra framåt också. Hur resonerar du kring startelvan och de som spelar nu när vi har de här cup- och träningsmatcherna framöver? Vill du spela ihop ett lag så tidigt som möjligt eller kommer vi få se rörelse bland de spelarna som är på lag? Jag känner att det är man vill ju ha det är en del spelare som behöver spela sig igång, kanske några av våra äldre grabbar som man vill ha ut i spel, men samtidigt hela tiden inte ta några risker och låta spelare som har någon känning någonstans spela i matcherna, och man vill även ge de unga grabbarna chanser som man har sett dem fullt ut i några 90 minuters matcher. Så att jag försöker ha ett, jag ska inte säga rullande schema, men att man ändå ja, försöker ge dem mer eller mindre hela truppen chansen i träningsmatcherna. Och sen såklart när vi har en 3-4 matcher kvar till seriestart, då går vi med det laget som jag till stora delar tror kommer starta och inför Gais och Landskrona matcherna när serien börjar. Men än så länge såklart, prio 1 är ändå skadefria spelare, bra fart under träningsveckorna. Och sen om vi toppar vi oss lite mer när vi närmar oss serien. Och apropå skadeläget, då vi vet att vi har några killar i långtidsrehab, om man kallar det så. Är det några andra störningar inför helgen eller alla tillgängliga? De långtidskillarna tror jag vi har koll på vilka som är skadade. Men Anton Liljebäck har fortsatt lite känning i baksida lår, om än var med på träningen idag. Men han tror att vi ser ut som att vi vilar den här matchen också. Så att vi vet att han inte drar på sina extra skador framöver. Så han... övriga tror jag i alla fall idag ser ut som att de kan starta på söndag. Då önskar vi all lycka till mot Degerfors. Tack så mycket.